Så där. Jag hoppas ni orkar en halvtimme och att jag kan inspirera er kring Glerups digitala lärverktyg. Som jag visade precis innan lunch så kan man då gå via It's Learning eller Dexter till våra lösningar. Och vi har valt, till skillnad mot Peter här innan, så har vi valt att konto skapas direkt i sessionen. Alltså det är en federation mot e-skolfederation. Men jag kommer tillbaka till det lite om en stund när vi ska logga in. Men jag tänkte inleda med några bilder. Och Glerups olika koncept bygger då på den fysiska boken i grunden, ja. Men att man också kan komplettera den med en webb. Så att det vanligaste konceptet idag är fysisk bok plus webb. Och då finns i webben inga texter och sånt från den fysiska boken, utan där finns extra uppgifter, lärarhandledning, filmer och quizar och sådana saker. Och då har man det som ett komplement till den fysiska boken. Eller så väljer man det heldigitala alternativet. Den interaktiva boken. Och det är det vi har kört här på Åkersvik. Tillsammans med Björns lärare och elever. Och då har man ingen fysisk bok, utan då kör man helt och hållet interaktivt. Via iPad eller PC eller Mac eller smartphone eller vad man nu önskar. Det är helt responsivt gränssnitt och helt plattformsoberoende. Det här plattformsoberoendet kan jag nämna som en parentes. Det är våra webbar som då är komplement till den fysiska boken också från och med idag. Och den uppdateringen gjordes här strax innan lunch just för att det ska bli lite så skakigt som möjligt. Jag ska inte få ha det så enkelt, utan de uppdaterar just idag när vi kör igång med skolfederationen i Sundsvall. Parentes. Interaktiv bok. Oändligt mycket mer än bara en bok. Och definitivt ingen bok på burk. Som ibland används. Utan det här bygger på text och bild. I HTML5. Det är publicerat som webbsidor. Än så länge har vi haft fysiska böcker som förlag till de interaktiva böckerna. Så behöver det inte vara framgent. Men än så länge har det varit så. Text och bild kompletterar vi med generella funktioner, kallar vi det. Och där ligger till exempel sökmöjlighet i boken. Både i boken och utanför boken. Där ligger en talsyntes i samtliga böcker. ReadSpeakers talsyntes som läser det som publiceras. Nästa steg är filmer och ljudfiler och animeringar med mera som då publiceras i böckerna. Ljudfiler är då upplästa som komplement till talsyntesen, specifikt då i engelska, svenska och historia. En nyhet som vi har lanserat här är övningar och resultatuppföljning med resultatuppföljning. I våra böcker så är läraren knuten till gruppen och gruppen där finns eleverna. Så att det finns en koppling däremellan, vilket gör då att dels har vi en administration att ta hänsyn till. Alltså vi administrerar de här grupperna förhoppningsvis då via skolfederation. Men det gör också att jag som lärare kan följa mina elever på individnivå. Hur det går för dem och vad de har svarat på olika övningar. Grupphanteringen gör också att man kan kommunicera inom boken. Alltså kommunicera lärare-lärare, lärare-elev och elev-elev. Och den kommunikationen då kan vara dels... Jag som lärare väljer att bygga ut boken. Jag kan publicera mitt eget material i bokens flöde så att säga. Jag tror alla lärare har eget material som man vill förmedla till eleverna via mail eller lärplattformar. Möjligheten finns att publicera det i boken i rätt kontext då.
Det kan också vara en elev som ställer en fråga till en lärare och läraren svarar. Så att kommunikationen kan ske både till gruppen och till enskild individ. Och på tal om då att bygga ut boken, så kommer vi till det yttersta steget i den här cirkeln. Så handlar det om Glerups labb, som idag används för erfarenhetsutbyte av våra användare och diskutera och publicera idéer och så. Men också att jag som lärare i Sundsvall kan bygga ut min bok och välja att dela den med alla användare av den här boken. Så att kommunikationen i boken kan dels ske lärare, elev, lärare, lärare i kommunen, men också då utanför i boken. En uppmaning tycker jag är på sin plats när man tittar på digitala lärverktyg, att det finns varianter, man kan titta på PDF-lösningar. Vi har valt vägen HTML5 så att vi konverterar då våra fysiska böcker till det här webbgränssnittet, så att det är fullt möjligt att titta på det i vilken device som helst och agera i smartphone också, till exempel svara på quizar och så. Är lärverktyg viktiga? En liten bild kring det. Ja, man vill prata om i skollagen om tillgång till böcker och andra lärverktyg för en tidsenlig utbildning. Och då är det ju definitivt interaktiva böcker som är en del i detta. Och Peter Karlberg från Skolverket pratar om likvärdigheten och att det ska gälla alla. Det vill säga att alla ska ge samma grundförutsättningar att använda digitala verktyg. Ett steg i det är då elever med funktionshinder, funktionsnedsättning, som har stora möjligheter tack vare det interaktiva lärverktyget. En sak är ju det här responsiva gränssnittet, som då vi kan förstora text och vi kan anpassa bakgrund och sådana saker. Vi kan lyssna på texten genom talsyntesen. En annan också viktig aspekt, det är ju den psykologiska aspekten, att alla behöver inte utgå från samma lärverktyg. Alltså man behöver inte ha ett specifikt, man kan ha det, men det är ingen särskild lösning för dig som elev, utan man använder sin dator eller sin smartphone, man kommer åt sin bok. Och då kommer vi in på en annan sak. Det kan ju vara så här att i en klass så vill 10 elever ha en engelsk bok som är anpassad för dem, och 10 andra vill ha en annan engelsk bok. Båda från Glerups förstås. Men då är ju svårigheten det här som vi har berört lite tidigare. Palle hade någon fråga om hur böcker tilldelas. Och vi tror inte på en automatisering att man tilldelar böcker utifrån något administrativt system, utan det är läraren som tilldelar boken. Men att alla konton och sånt finns i systemet automatiskt givetvis. Men just tilldelningen av bok, det görs av läraren. SPSM har också varit med i vår resa och hjälpt oss och gett sin syn på hur det här ska anpassas för utifrån tillgänglighetsaspekt. Det är viktigt. Jag ska alldeles strax dema det här. Vi har varit igång och kört interaktiva böcker sedan läsåret 2011-2012. Då vi började med en pilot på gymnasienivå. Vi har jobbat med pilotskolor sedan dess, som till exempel Åkersvik här i Sundsvall, nu med tanke på Skolfederationen. Vi har också en pilot pågående på Hagaskolan här i Sundsvall, som då är en 4-6 skola. Ja, det är väl en F-9 skola egentligen, men det är ju specifikt inom 4-6 som de testar våra interaktiva böcker. Det är någonting vi har. För första året 2011-2012 så lanserade vi då på gymnasiet, och sen året efter 7-9, och detta året
4-6. Från vecka 44 preliminärt från 1-3. Samma gränssnitt med viss variation för de yngre åren då, men samma principer. Så här ser det ut i på en sida, men då kör vi live istället och tittar på det här. Och nu loggar jag in då i vår portal. Jag hade, som jag visade innan lunch, kunnat komma från It's Learning och gå in i boken. Jag kan också logga in med Facebook och Google, men Skolfederationen har vi stor tilltro till, och vi tror nu när det börjar på riktigt, nu börjar det hända, så kommer det att bli det vedertagna alternativet, tror vi. Vanligare och vanligare. Så jag loggar in och får det här meddelandet om uppdatering då, som jag var inne på. Här kommer jag in till mina böcker. Och jag är lärare i vår demomiljö. Jag har tillgång till rätt många böcker här. Vi har cirka 100 titlar. Normalt sett ser det inte ut så här kanske, att jag har så här många. Om jag går in i en bok, vi tar biologi, så kommer jag in i boken där jag var senast. Och då var jag på startsidan senast, kom jag in där. Här kan jag då via It's Learning länka till specifik sida. Jag kan länka till specifikt stycke också. Funktionalitet i boken då är via övre delen av skärmen här. Så jag kan expandera en innehållsförteckning. Och utifrån den innehållsförteckning navigera mig vidare till en sida. Sådär. Och nu ser ni att jag har varit inne i den här boken innan, även om jag kom till startsidan. För att här har jag gjort en markering på sidan, på texten. Det är min personliga markering. Jag kan också stänga ner innehållsförteckningen och navigera via pilarna. Och har jag en iPad eller motsvarande så swipar jag ju såklart. En sida så här, jag var inne på det responsiva gränssnittet, och det innebär ju då att om jag förminskar sidan nu så flödar text och bild om. Och om vi gör den här smartphone-lik så någonting, så ser ni att texten är fullt läsbar, och jag har mina funktioner som jag tidigare hade i övre kanten på skärmen. De har jag i en mobilanpassad meny nu. Så att härifrån den här menyn kan jag söka, och då söker jag i boken. Alternativt expandera innehållsförteckningen och navigera till ett annat avsnitt. Men vi kör den i stort läge. Sökfunktionen då, kan jag från boken söka i boken såklart. Fotosyntes, söker i boken och får träffarna på det. Och de är såklart klickbara, så jag kan navigera till det stället. Jag kan också söka utanför boken, men från boken då, alltså söka på Wikipedia till exempel. Och då öppnas det en ny flik med artikeln om fotosyntes. Lyssna är talsyntesen då. Nu har jag väl ingen kontakt i. Ska vi se. Gör vi det igen. Lyssna. 6.14 djurriket. Inledning. Det finns ca 1,5 miljoner kända djurarter, och därmed är djurriket det i särklass största riket. Syntetisk röst med de fördelar och nackdelar det innebär. Det vi tänker om detta, det är att man uppdaterar böckerna. Och i samma stund som boken är uppdaterad
så är också talsyntesen uppdaterad, för den läser det som finns på skärmen. Uppdateringsförfarande tror vi är viktigt. Lägger till nya stycken, lägger till nya fakta, nya kända fakta. Och därmed är uppdateringen av talsyntesen gjord. Har man en inläst text så är apparaten betydligt större att göra uppdateringen. Sen tror vi också, som jag var inne på, att det är viktigt med dialekt och uttal och så. Och därför är engelska och svenska och historia inläst text också som komplement till talsyntesen. Vad gäller talsyntesen då, så är det Read Speakers med möjlighet att göra inställningar för ordföljning och meningsfärg när man vill följa i texten. Läshastigheten kan vi justera också. Och den syntetiska talsyntesen, alltså den blir ju bättre och bättre. Engelsk talsyntes är riktigt bra att lyssna på. Nu är jag inte bra på engelska, så jag kanske inte är rätt person att bedöma det, men tycker det är fullt fungerande. Och våra elever använder det. Alla använder det. Både de som normalt sett hade använt det och även andra elever. Markera-funktion. Som ni ser så har jag markerat ett stycke i boken här, eller ett halvt stycke. Jag kan aktivera den funktionen och sen så stryker jag över här. Så blir det gult och sparas för mig som användare. Och på tal om bygga ut boken så kan jag då gå in på kommentera och anteckna. Och då får jag upp det här fältet där jag nu som lärare kan kommunicera med eleverna. Läs mer här. Och så lägger jag in en länk. Och det var länken till den här Wikipedia-artikeln om fotosyntes. Jag kan också i den här texten lägga in filer från mitt filbibliotek. Och jag kan hämta från bokens lärarhandledning och göra det tillgängligt för eleverna. En del av lärarhandledningen då. Och sen eftersom vi då har grupper och elever så kan jag här dela den här anteckningen med mina grupper, och det är klasser i detta fallet. Det kunde varit undervisningsgrupper också såklart. Eller så väljer jag att klicka på enskilda och få då upp mina kollegor och mina elever. Så väljer vi Hanna och Jesper. Och så sparar vi denna. Och då ligger den här kommentaren sparad. Spara den här med. Så. Och kommentarer och markeringar. Markeringar är de gula överstrykningarna alltså. De samlas här ute till höger. Där jag ser direkt vad som har hänt i boken. I tidsordning. Och väljer att expandera den här. Så ser jag kommentarer och anteckningar som är gjorda i boken utifrån bokens struktur. Börjar alltså på 1.1, 1.3, 1.4 och så vidare. Med alla länkar. Klickbart såklart. Jag kan filtrera det på lite olika sätt och jag kan titta, det är viktigt, på mina markeringar. Och det är alltså de gula överstrykningar som jag har gjort som elev. Vilket då ger möjlighet till eleven att ha en ordentlig studieteknik så att eleven använder understrykning eller överstrykning och sen så samlas allting på ett samma ställe här som en sammanfattning. Och det här är såklart klickbart också, så vill jag komma till det avsnittet så klickar jag där. Så funkar det förhoppningsvis, jajamän. Sådär. Ja, mer i boken då, förutom de här funktionerna som jag har presenterat här uppe. Jag har inställningar här uppe såklart också, där jag kan öka och minska teckenstorlek. Jag kan ändra bakgrundsfärg. Jag kan komma åt instruktionsfilmer och sådana saker. Men jag kan ju också använda webbläsarens egen funktionalitet, det vill säga förstora och förminska webbläsaren. Kontroll plus. Men förutom det, om vi går till ett avsnitt här, ta till exempel DNA.
Så sidan innehåller en hel del bilder. Varje bild är klickbar och öppnar sitt webb i bildspel. I all sin enkelhet mycket uppskattat att man behöver inte googla bilder utan bilderna finns här och vi kan lyfta upp dem på en projektor eller smartboard. De är ett bildspel då tillsammans med övriga bilder på sidan. Förutom bild så finns där film, proteinsyntesen. Proteiner som tillverkas i din kropp. Men det är generna i cellkärnans del. Och det är såklart möjligt att förstora den och så också. Jag nämnde tidigare, vi har lanserat ett quizverktyg. Vi har haft det tidigare, men nu har vi gjort lite mer hemläxa och gjort om det här. Och då ligger det ett quizverktyg med möjligheter för alla typer av frågor. I detta fallet flervalsfrågor. Och så svarar eleven på detta och får respons. Så, nu har jag gjort två, då stannar jag där, tror jag. Jag vågar inte det mer. Det intressanta med detta är då att jag som lärare kan följa hur det går för mina elever när de har svarat på de här quizarna kring. Det kan vara öppna frågor, det kan vara flervalsfrågor som sagt. Men då går jag in under mina elevresultat och får här upp då frågor som jag har fått in, som eleverna har svarat på. Och just i detta fallet så är det öppna frågor i engelska. 6 stycken frågor ser vi här. Och här finns med bedömningsanvisningar. Och elevens svar som får väl betecknas sådär, va? Och en kommentar på det från mig som lärare och en poäng som jag sätter på eleven. Så sparas det resultatet. Detta är då frågor där jag måste aktivt rätta svaren. Men det finns ju också en mängd flervalsövningar som vi såg tidigare. Och då gör jag ett urval på mitt lärverktyg. Så jag tar till exempel Iris biologi som vi var inne i, den boken. Och får då upp att jag har 3 stycken klasser, 8C och Martin 1 och SP 131. Och jag ser här, om det hade varit någon elev som hade svarat så hade jag sett hur långt klassen hade kommit. Och för att titta mer i detalj, 25 övningar i urvalet har vi här förresten. 25 stycken. För att titta mer i detalj så går jag ner på klassnivå. Och då ser jag mina elever. Och klickar jag på eleven så ser jag elevens resultat. Och quizet här ute. Och klickar jag på quizet så ser jag precis vilka frågor som har behandlats. Och vilka svar eleven har gett. Nu har jag inga resultat här än, men jag tror ni förstår principen. Yes. Vi jobbar med Glerups med utbildningar i form av webbinarier. Jag kommer köra webbinarier här under mars och framåt där vi introducerar den interaktiva boken. Jag tror det är viktigt att man åskådliga vad som finns. Det är många som inte vet hur långt vi har kommit i utvecklingen av digitala lärverktyg. Där finns också utbildningsfilmer och FAQ och så vidare. Och på tal om film då, så har vi precis tagit fram en ny film som jag tänkte vi visar den. Hej och välkommen på en resa genom Glerups interaktiva böcker. Datorer och andra digitala verktyg har gett dig fler möjligheter än någonsin. Men vad ska du fylla dem med så att de verkligen gör någon nytta? Glerups interaktiva böcker utvecklas i samarbete med elever och lärare runt om i Sverige. Det gör att de har en unik sammansättning funktioner. Lärande är alltid en personlig resa. Därför är det viktigt med funktioner som stödjer detta. Rainbow Candy is 12 years old. I usually wear jeans. Och som kan ge lite variation.
även för de med särskilda behov. Det är lika viktigt att dina elever själva kan göra tester och övningar som följer upp kunskaperna. Glerups interaktiva böcker ger också dig som lärare nya förutsättningar. Här finns lärarhandledningen och allt annat extra material. Det fina är att du till och med kan följa resultatet för varje elev så att du kan hjälpa alla i mål. Du som lärare kan också bygga ut din interaktiva bok med eget material och dela det med klassen, eller varför inte med dina kollegor. En smart funktion som ger dig utbyte med lärare runt om i landet. Med Glerups interaktiva böcker har du alltid tillgång till ett uppdaterat läromedel. Äntligen en interaktiv bok som inte bara fungerar på alla datorer, faktiskt på vilken surfplatta som helst och till och med på din smartphone. Upptäck ett läromedel på dina villkor. Prova en interaktiv bok från Glerups. Yes, och det går alldeles utmärkt att prova gratis på glerups.se. Kan ni gå in och testa interaktiva böcker. Jag har som sagt 100 titlar ungefär från 7-9 och gymnasiet. 4-6 är piloter än så länge. Nu tänkte jag stanna där. Har du massa frågor nu, Björn? Ja, men det finns säkert någon i publiken som har någon fråga. Annars har jag en fråga till dig sen också. Men tack så länge, Martin. Någon fråga? Ja. En mikrofon. Är jag med? Ja. Jag heter Stig Andersson från SPSN, Specialpedagogiska skolmyndigheten. Jag tänkte inte plåga med en fråga utan nästan ett svar. För jag vill bara komplettera det ni har sagt, att vi är väldigt glada med när förlagen jobbar digitalt och samtidigt tittar på det här med tillgänglighet för elever med funktionsnedsättning. För det är mycket som kommer med och det är ett ständigt arbete. Och för att knyta ihop det med skolfederation så är det viktigt att hela vägen är tillgänglig. För det finns ju också i användargrupperna elever med utvecklingsstörning där det är inte minst viktigt att det är väldigt enkelt att ta sig in och ta sig in i läromedlet av kognitiva skäl. Och det här pågår ju ständigt. Och en sak som var uppe här, det var det kanske upplevdes som att de sa olika, de här två förlagen, om talsyntes och inspelat. Men det gjorde de nog egentligen inte. För att sanningen är väl den här, om man tittar på den erfarenhet som man kan ha, att är det språkinlärning så är det inspelat som gäller, och det gäller även svensk språkinlärning. Men är det så att man bara vill veta vad det står, så för den primära behovsgruppen elever med dyslexi så går båda bra. Men det är klart att inspelat låter bättre, men det kostar mer. Och det var väl egentligen det ni sa båda två. Så det är ju frågan om var man ska hantera det här. Problemet har inte egentligen varit eleverna när det gäller talsyntes och elever med dyslexi, utan det har varit köparen som är läraren som tycker att det låter konstigt. Det är inte de som absolut vill veta vad det står. Men så vill jag också säga att det är inte bara de här två förlagen, utan förlag på bredd jobbar med det, och även små förlag. Och de ska vi också ta hänsyn till här nere i skolfederation, så att de kan haka på något lämpligt sätt. Och det tror jag, det pågår ett arbete. Det var ingen fråga, men en viktig reflektion. Martin, det är snart dags för kaffe, men en fråga i alla fall. Alltså, när jag lyssnar till dig och när jag lyssnar till Peter, när jag ser på vad mina lärare idag gör med sina digitala läroböcker, vad jag ser vad eleverna jobbar med och så vidare. 2021, där Tommy startade av vår kära skoldirektör, så där vi är där borta. Jag har några år kvar innan jag går i pension och du har något flera år kvar, men kommer någonsin vi ha någon elev som läser en riktig bok och skriver en riktig blyertsanteckning då? Nej, jag personligen tror inte det. Jag tror att fysiska böcker kommer alltid finnas kvar. Och jag tror att fysiska böcker som litterära böcker, det tror jag kommer hänga kvar. Men tittar du i skolans värld så tror jag att det mesta kommer vara digitalt. Men blyertsanteckning tror jag inte. Men böcker kommer nog att finnas.
Jag tolkar ditt svar som att det var ett stort nej. Tack för ditt svar. Då går vi och fika nu. Det kanske är några mer frågor. Nej. Alla vill ha fika. Tack för mig.